Sizing kan man säga. Ja. Jag är från början sångpedagog och operasångerska. Har faktiskt stått på den här scenen väldigt många gånger. Jag har gått på SNI här uppe. Till profession i snart 30 år har jag varit professionell föredragshållare och utbildare då i att stå på scenen och kommunicera. Retorik, röst och kroppsspråk framför allt. Ja, det är jag. Och efter, alltså det här, när man börjar skriva en bok då, jag har då gett ut den här boken Kliv fram, ta plats och tala efter nästan 30 år i branschen. Och varför gjorde jag det inte tidigare? Det kommer sig av att jag är en utpräglad talare. Och det här att sätta sig framför en... Det här älskar ju jag, kanske inte just nu, för det här är jag lite ovan med. Men när jag ska tala om mina grejer, då känner jag mig fullständigt hemma, här och trygg. Men jag sätter mig framför datorn och ska skriva om det jag talar om. Då var det fullständigt blankt och astråkigt. Och vid alla föredrag så sa alla, har du inte skrivit någonting? Har du inte skrivit någonting? Så då känner man ju liksom pressen. Så min resa har varit att få lära mig en helt ny konstform, nämligen skrivandet. Och det har varit underbart fantastiskt. Jag är otroligt glad över att jag har gjort det. För det har fött så väldigt mycket annat skrivande också. Jag har gett ut en diktsamling till exempel. Men att omvandla sin talade kunskap till skriven, det var en väldigt lång process för mig. Det tog nästan 30 år då. Jag vågar inte säga hur länge jag håller på. Men typ väldigt länge. Men till slut så gick det liksom. Och jag är väldigt tacksam över att jag hade de andra konstformerna med mig i bagaget. För jag vet ju att man måste lära sig teknik och form och hantverk och lära sig av de som har gjort den här konstformen tidigare. Så jag ägnade nästan 2 år åt att lära att läsa om att skriva. Jag har en hyllmeter hemma med fantastisk litteratur som har inspirerat mig mycket att fortsätta. Men att tala så här och sen få ner det i text som ska bli läsvärd och läsbar, det är en lång process, måste jag säga. Men nu är det klart. Du är ju utgiven på ett större förlag. Ja. Hur mycket jobbar de med marknadsföringen för boken? Ja, det är bokförlaget Forum som ju är ett Bonnier-förlag. Och hela hösten, den kom ut 15 augusti 2012. Och hela hösten jobbade de väldigt intensivt. Jag fick en fantastisk mediakontakt. Det var väldigt, väldigt mycket press. Och så. Och andra roliga grejer. Jag är numera ute och skriver actionpoesi, alltså dikt på direkten. Och det har ju blivit som en ny konstform. Och det är ju där mitt hjärta är egentligen. Och det var därifrån. Men hösten var otroligt intensiv. Massor med rolig press. Och fortfarande... Så, men jag hade ju ändå varit ute i media rätt mycket ändå. Jag har varit kroppsspråksexpert i Aftonbladet och Expressen i jättemånga år. Och det har varit massor med artiklar, främst om kroppsspråk. Men hela hösten var väldigt intensiv. Och jag skulle vilja säga så här att nu är första upplagan slut. Och apropå det här nu om de ska trycka nytt. Och då vill de att man som då... aktiv författare förbinder sig att köpa en del av upplagan så att de liksom safear där. Ja, precis. Och då gäller det att man har lite stålar i företaget alltså. För att jag får ju köpa den här för 135 kronor. Men så får jag ändå royalty på den summan. Så att det är rätt dyrt ändå att vara utgiven på ett stort förlag faktiskt. För de böcker som jag har med mig här och som jag tar med på mina utbildningar eller säljer då på mina kurser, de får jag betala då det här för. Ja, och då får jag då royalty tillbaka. Så att det här, och jag har ju gett ut min diktsamling på inte eget förlag, det heter då, vad heter det? Recit då det här, precis. Men det här kostar också faktiskt. Det jag var lite
oförberedd på, det är just det här hur aktiv man ändå som författare måste vara. Och jag var nog lite blyg eller okunnig, ska jag säga, om hur mycket man måste ligga på ändå. Och be om att få plats på bokmässan och verkligen knacka på dörren och säga att jag vill vara med och jag vill fortfarande vara med. Och så. Jag trodde nog att man skulle vara mer omhändertagen. Men det är man inte. Man får ligga på. Samtidigt måste jag säga att det är otroligt stimulerande att få vara på ett sånt här stort förlag med all den kunskap som de har ändå. Och jag kände mig rätt så trygg från det att jag fick kontakt med förlaget, så tog det då 2 år innan boken. Ja, bara det. Och först så tog det 1 år med en jäkla massa genomskrivningar ända tills förläggaren då sa att jag vill att du ändrar nu en gång till. Men då blev jag sur, rakt i telefon och sa att nej hörru du, nu vet jag att ni gillar det här så att nu vill jag ha ett kontrakt innan jag skriver 1 ord till. Så, ja. Och då så sa han ja. Okej, sa han då. Jag skickar ett förslag på kontrakt nästa vecka. Och ni fattar ju liksom, den bara Och då går man in på Författarförbundet och säger gisses, vad ska man tänka på nu och sådär. Och sen fick man kontraktet och gick ner för den här Bonnier-trappan och ut och var fullständigt nypers i armen, så man hade lite blåmärken och sådär. Och sen tog det alltså ytterligare 1 år med redaktör och omslag och alltihopa det där. Så att det är en lång process. Och det sista året, ska jag säga, så skrev jag nog på heltid faktiskt. För att det är enormt intensivt. Och den här boken är på 198 sidor och det är ungefär 100 sidor i skriven text, vet ni. Det manuset jag skickade in, det var ju på ungefär 400 sidor i tryckt text, alltså 200 sidor i datorn. Så ni kan ju förstå att det har varit mycket kill your darlings. Och killa alla citat och alla exempel och all erfarenhet och alla roliga grejer och det kan jag och det kan jag. Alltså, när man har hållit på med någonting då typ i 25-30 år så har man enormt mycket kunskap. Och jag skrattade lite grann när jag läste Bodil Malmstens bok Så gör jag. Har ni läst den? Ja, och det första hon säger är det: skriv aldrig någonting som du kan. Skriv aldrig någonting om något som du kan väldigt bra. Det är det svåraste man kan göra. Då garvade jag stort där hemma. Men resultatet är ju, tycker jag, värdefullt förhoppningsvis för läsaren, eftersom det innehåller så otroligt mycket erfarenhet. Jag kommer inte från en akademisk utbildning och gör om det jag har lärt mig färskt, utan det här är verkligen jättemycket erfarenhet som har blivit 198 sidor. Vilket jobb. Ja. Men samtidigt är det bättre att ha mycket material som man kan börja rensa än att sitta och svettas över hur ska jag fylla den här luckan. En kommentar. När min redaktör var inne, det här behöver vi korta ner, det här behöver vi korta ner. Då sa hon en sak till mig som gjorde mig helt trygg och som gjorde att jag la ner alla vapen. De sa att, men allt det här som vi klipper ut nu, det kan ju du använda på din blogg och i sociala medier och sådär. Ja, massor med stoff. Så att det var inget svårt att skära alls. Så vi skar också ner från 350 sidor till 88. Det är därför att de flesta chefer säger att jag hinner inte läsa så mycket. Ingen har sagt att den är för tjock. En och annan säger att vad lite man får för pengarna. Ja, och så har man alltid Goethe att citera. Jag måste bara säga då att jag har ju hållit på i väldigt många år med att försöka då lära mig att skriva typ. Och när jag hade i stort sett ett klart färdigt manus, då skickade jag iväg det då typ till kompisar, ni vet så här som man ska göra. Det här är en erfarenhet, och en kompis sa kanske din mamma kommer att köpa ett ex. Och en annan kompis sa fantastiskt, gud vad bra, det är det bästa jag har läst. Och då fick jag ju en tankeställare verkligen och tänkte det att
okej, jag har ju jobbat professionellt som sångerska och haft massor med pedagoger. Då tänkte jag att nej, jag vill ha ett proffs som tittar på det här. Jag vill inte vara i händerna på någon som tittar på det här utifrån sina egna ögon. Förstår ni? Då tog jag kontakt med Ann. Precis, som fick. Då köpte jag in den här lektörstjänsten. Och så fick jag... Du fick både bra och stryk. Absolut, absolut. Och fick då det här utlåtandet. Sen så, jag har haft ju jättemycket att jobba med hela tiden eftersom jag har varit i business liksom. Så fick det ligga ytterligare ett par år efter jag hade kontakt med dig. Och sen så tänkte jag liksom, ska jag skita det här eller ska jag ta upp det en gång till? Och då läste jag Anns lektörsutlåtande som var mycket jättefint och jättepositivt och uppmuntrande. Så jag tänkte, men gud, det vore verkligen synd att släppa det här nu. Så då skrev jag om det ytterligare en gång och sen så gjorde jag lite annorlunda när jag kontaktade förlagen. För jag hade skickat in typ till 3 förlag och blivit refuserad. Då skrev jag istället jordens jäkla säljbrev. Så att jag riktigt skämdes när jag läste det själv. Så, för jag är så här typ svensk liksom. Och sen så valde jag ut 10 sidor som jag tyckte var kanonbra och skickade med det. Och då så skickade jag iväg det under en dag, typ kanske till 10 förlag eller något sånt där. Och det lite intressant var att det sista förlaget var då Forum. Då ringde jag dit och frågade, vad är det för kontaktperson? Och då så sa de där i Växeln på Bonniers, ja nej, vi har ingen kontaktperson där. Vi tar inte emot sån här mat och så där. Ja, men om jag ändå skulle göra det, vem är det? Så jag liksom gick på där lite grann. Ja, då är det den här. Och då var klockan så här 20:05. Jag tänkte liksom, skit i det. Nej, det var det inte. Och utav Forum fick jag svar nästa dag. Wow. Så ge inte upp. Gör det här lilla sista alltså. Ja. Så blev det. Ja. Det var en fråga där. Jag är nyfiken på just som du nämnde och refererade till Bodil Malmsten där, med att tona ner sitt eget jobb och sina förträffligheter. Att inte skriva om det man kan väldigt mycket. Det är ju väldigt svårt, måste jag. Om du lägger lite mer ord runt det och den svårigheten att vara lite mer neutral. Och du nu följde Bodils råd där. Ja, nej, tyvärr så läste jag ju den boken efter. Men det är väl så när man har väldigt mycket erfarenhet och kan väldigt mycket om någonting, att man går ju ner på detaljnivå. Man glömmer bort lite grann det här att ha läsaren framför sig. Jag menar, när jag är ute och håller föredrag och så där, inte säger jag allt jag kan. Men när man sätter sig med boken, då vill man vara duktig. Och visa just allt man kan och alla referenser. Jag härledde retoriska termer ända ner till Sokrates och tyckte att jag var jätteduktig. Men vem är intresserad av det? Liksom. Så att man får släppa sitt ego. Och det är ju likadant när man står och pratar. Släppa det här att man vill vara duktig. Och enbart känna att det här gör jag i läsarens tjänst. Så. Att ha målgruppen framför. Hela tiden, ja. Och vi hade faktiskt en liten diskussion på förlaget. För att de flesta som är utgivna på Forum har ju sin bild, sitt ansikte på framsidan. Ni vet, Mia Törnblom och Elaine Eksvärd och Olof Rolander och alla de här. Jag ville inte det. För jag kände liksom att det här är läsarens bok. Och vi diskuterade det jättemycket. Men jag skriver väldigt mycket om det här just att släppa sitt ego. Och på slutet, för det är det som är den allra bästa talaren, att man är där i åhörarens tjänst. Så att det är, tror jag, det som är det viktiga. Att jag gör inte det här för min egen skull, även om man får en spin-off, att det faller tillbaka på en så. Men att göra det här för någon annans skull tror jag ger en annan ton i det man gör. Faktiskt. Ja. Nej, jag sitter här och är helt chockad över något du berättade tidigare, så jag måste bara kolla att jag har fått fel. Hjälp. Du menar alltså att Forum, som är ett Bonnierförlag, kräver att du ska köpa loss exemplar med 135 miljoner styck. Ja. Sant. Tack, jag går och dricker. Ja. Det går bra.
det var liksom 70 Vad stycken. hyggligt var. Ja. Hur många fick du, sa du? Ja. Det handlar väl om exemplar som du sen ska sälja vidare. Precis, ja. Det handlar inte om att du måste köpa det upplaga. Nej. Men för att de ska trycka, nu är första slut, för att de ska trycka nytt. En ny upplaga, då ska jag förbinda mig att köpa ett visst antal ex. Hur många? Det vet jag inte riktigt ännu. Jag har precis... Kom till mig i pausen, Ja, Sa du att du fick 70 ex första gången? ja sån här fri-ex. Ja. Ja, precis. Ja, Hur många ex trycktes första upplagan? 2000 tror jag. Så... Men jag menar, det gäller ju alla, även vi som skriver skönlitterärt får ju köpa våra böcker och Ja. vi ska gå ut och sälja dem vidare. Ja, Så ja. det är ju inget märkligt Nej, i sig, men nej. att det ska handla om att du, en hel andra upplaga ska handla om huruvida du kan köpa ut delar av den eller inte. Det var märkligt. Och det var det här Örlund, jag hörde hans röst där nere. Ja. Men så är det ju med många som Olof Rolander, Elaine Eksvärd, Mia Törnblom. De säljer ju på sina... Och att de kommer upp i liksom 10 000 ex och 14 15 000 ex, det är ju att de åker runt Sverige och har föredrag för 5, 6, 700 personer, kanske 15-20 gånger om året. Och där, det är ju det som är en kanal. Så att jag håller med dig, jag önskar, för jag har gjort massor med sådana stora, att jag hade gjort det här tidigare. För det hade ju varit glimrande, men jag var fullt upptagen med att snacka. Och ibland så är det så att det ligger en bok på varje plats. Då går upplagan ut. Ja, Du håller föredrag för 500 och det ingår en bok i varje plats. Det är klart att exakt. upplagan är ut. Visst. Och det är viktigt att jobba med upplagan. Visst. Det är det ju faktiskt. Tack ska ni ha. Tack.